Och hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag spela lite Minecraft Survival Games. Min blöda spelvideo. Eller Hunger Games, som man nu säger. Jag vet inte riktigt, men vi gör väl och spela då. Ja, min blöda spelvideo. Min YouTube-kanal. Kanske inte någon av de bästa, men kanske i framtiden. Jag kommer nog att kännas för det här i framtiden. Men jag tänkte köra lite på Mineplex multiplayer. Men. Nej, herregud. Så det helst till det här spelet. Survival Games eller Hunger Games. Så det tänker jag köra. Kanske nästa gång tid. Och någon gång ska jag spela med min kompis, Fredrik. Kanske med henne. Och som sagt, min första spelvideo så vi kör på den statistiken heter X-Man Knight, Ashford, Brallen. Ni vet säkert vad de alla gör. Nu har det där ground pound. Och det börjar med den Atlanta-kit. De börjar vara så som heter som heter kit. Det är fullt. 24. Så ingen vippen är bra. Jag kanske någon är med om det är fullt. Jag är upp världen. Vad är det här? Springa rakt i det. Jag vill få till mitten för att det skickas. Kanske i nästa episod av Survival Games kanske jag får till mitten. Men inte nu. Jag ska nog inte dö här i början. Jag brukar spela på den här Minecraft så mycket, men kanske någon gång. Så jag är inte så bra att det här skiftar. Kanske det är i skogen eller skiftar. Ett hus! Det här måste finnas nu. Det måste... en kist. Ja, större. En fishing rod. Ska låsa in och sitt. Ingen bett vi här. Ja, visst. Fast. Hej då, lilla skor. Hej, guldskor. Nu är det igen. Nu ska vi se. Fan, det här är kommit till det. Fishing rod. Bästa vapen. Så. Men nära på det sämsta vapen jag har. Det är något bra. Ser du? Ska vi ha ett bättre till mitten? Okej, här är den. Då är den skarpa öron. Hej då. Hej. Så nu sticker jag härifrån. Kanske lite hårt ljud. Sen. Och nu sticker vi. Vad är någon slags kyrko? Jag vet inte. Du kan spela det. Ja, eller kanske någon på den här mappen. Men jag har aldrig varit här. Lite just här. Vi brukar se. Jag fastnar här. Tack. Så jag vänder loss. Har man något att se eller? Jag vet inte, vi kan bara stå här och vänta eller? Man går in med oss. Vi hittar där till nästa. Och där är det. Så vi. Nu verkar bara armen. Ett vapen skulle jag vilja. Visst då. Vad säger jag? Oj. Jag är full armen. Nej, jag har väl guldkistplate. Kör in med guld. Det är bra. Och sen kanske ni ser lite betala om min kanal. Inte alls. Då kanske ni ser lite vad heter det? Single player heter det. Men det kommer 1.9. Alla kan spela single player, jag vet inte. Jag är inte så gammal om det. Single player eller vad det heter.
Jag kanske bara lägga mat i mitten sen. Nu ska vi nu. Vi dead match. Men jag slipper sånt. Det ska inte vara något i förväg. Någon har varit hit. Supertopp här. Nej, hejdå. Jag sticker. Det skulle vara bra att veta om man skulle ha en supertopp eller om det har en sådan med som kommer hit. Alla kommer att springa hit. Alla kommer att göra. Vad är det händer? Vilken kista? Aj, jag är fast nu. Shit, så. Nu har jag börjat det. Hit smash. Jag kallar det till grannband. Jag tänkte någon mat. Någon var det här. I feel it. Jag visar inte. Jag blir inte mycket. Nu kommer den på den. Nu kommer den där. Saken. Som kallas för. Oj, sticks kommer bara utan det igen. Men det går död. Nu är rotten flesh. Nu behöver vi ingen mat. Men jag skulle behöva lite järn. Så får jag inte byta med kraft. Nu ska man kanske inte tänka för långt heller. Så dör den. Nu ska man tänka så heller. Det är lite hur man ska tänka. Kolla just hur därför är jag inte spela in. Och på tal om att vinna förlora vad jag nu fått tala om det. Vad är det för ljud? Oj, nej. Ingenting behövs därför. Ja, nu finns inte. Nu har redan väggen här innan. Så nu kanske lite hitåt. Nej, snälla. Snälla pojke lille, jag såg nog det. Du vill inte skjuta mig. Jag blev andra just i en sån här survival-hang eller vad det heter. Game. Så det är helt. Kanske inte trovärdigt men helt okej. Allt säkert tar vi här nära mitten. En pilbåge. Halleluja, lite mat. Nu kommer stensvärden. Okej, nu slår han med kron. Hejdå. Nej, snälla pojke lilla. Jag vill inte göra dig sjuk. Nej. Så nära. Nej, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6 var det. Åh, no. Ja, det var första survival-gamen. Hoppas ni gillar det här. Prenumerera om ni inte gör det. Tumme upp. Och sånt där. Du vet. Hur man ska säga. Så jag när 1.9 kommer. Så kanske jag lägger upp lite single player videos. För det har ni säkert sitta och tänka så ingen vill se det. Aj. Inte kanske jag var det nu. Ja. Sen så att prenumerera. Ni måste. Ja. I min första spelvideo. Vi ses med någon gång. Hejdå. Hejdå. Inte fast den här programmet. Vad talar